tillbaka till en ny video på min kanal. Lördag och det är dags för Hide and Seek. Denna gången så kör vi på en custombyggd Burger King. Vi har kört McDonalds och massa annat innan. Och nu är det dags för Burger King. Alla har gömt sig, det finns asfeta ställen. Så att vi ska hoppa in i gamet. Innan vi drar igång, tumma upp videon, prenumerera på ringklockan, använd Kevster och support creator. Och gillar ni mig och det jag gör och vill ha lite merch och sånt, kolla in Kevster merch. Så kör vi rakt in i videon nu. Och jag vill också att ni kommenterar, vad är godast, Burger King, KFC, McDonalds eller Max? Fyra stycken, kommentera det så kör vi in i videon nu! All right! 30 minuter har gått och de här jävla puckorna har tagit 30 minuter på sig att gömma sig. På riktigt, hur svårt är det att hitta gömstället? Nu ska jag hitta de här jävlarna. Jag tycker inte Burger King är gott, jag tycker det är torrt. Burger King är fan asäckligt. Nej, det är torrt som fan, men det är hide and seek i alla fall. Och det ska vi inte klaga på. Nu är vi lite tysta så att jag kan lyssna nu för helvete. Jävla puckon. Den som sitter här är noob. Ja, alltså. Sitter du där? Ja, men alltså, vad fan, alltså ni tre. Alltså ni tre är ju helt jävla bengalo. Darre, Emma och Rambolis. Alltså Youtube, de. Ska vi låta dem vara med mer på Hide and Seek? På riktigt. Alla tre sitter på samma ställe. Jävla bengalo. Nej, det var skitdåligt. Det var det sämsta gömstället någonsin. Ni är jävla darrar allihopa, så. Youtube, från och med nu, bottar in game kallas för darrar. Flera darrar. Simmy, alltså jävla bengalo gömställe. Flera darrar och en darre, det är en bott och flera bottar, okej? Okay? Bra. Nu säger vi så från och med nu. Bott och flera. Fyra stycken hittade på en minut, alltså det gillar jag inte. Ni förstör alltså. Här satt inte någon heller alltså, nu jävlar. Sitter man utomhus är man ju fan bengalo alltså. Här är träd, här! Här kunde ni suttit, det fanns ju skitbra ställe här. Jävla bengalon. Jävla Darwin. Här är till i träd, kolla! Fattar ni, en korv i träd, hallå, hej. Fan. All right, nu ska vi kolla. Hopp! Sitter någon här? Nej, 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 nej. Här då, här då, här då. Kan man gå in här? Nej, nej. Det här var det fulaste gömstället som jag sett någonsin. Hur fan ska man gömma så här? Kolla, min så här, alltså så här toppen på huvudet syns ju för fan, kolla här. Jävla ful. All right, Youtube, vi hittat fyra stycken. De är noobsen i denna videon. Kimmy och tjej i trion. Jävla darrar. Sam, du har fan byggt kartan. Nu kan du inte få bättre gömställe än sådär. Men jag hittar inte mitt gömställe. Nej, det, har du tappat bort ditt gömställe? Ah, dans. Ja, wow. Vilket bra gömställe. Det var en papperskorg, så sen hittade jag inte rätt. Okej, okej, okay, okay, nu får vi vara lite tysta. Nu är vi tysta, för nu måste jag lyssna här, ser du. Vad är det här för konstiga saker? Nu får vi vara tysta, här kan man gå in. Okej. Okay. Vad är det här för jävla hund? Det här var fuskbygge, Alex. Det där var fuskbygge faktiskt, det måste jag säga. Det är Alle som gör dem. Alle, fuskbygge. Okej, okay, vi har hittat fem stycken. Sitter man under trappan så är man fan noob deluxe. Ja, bra. Det var det första gömstället som någon gömde sig på Hide and Seek. Det var under trappan. Det jävla bäng, jävla. Så drar han på sån här. Boo, okej, okay, okej, okay. Vi har hittat sex stycken. Boo. Vad fan sitter resten då? Boo. Nu får vi vara lite tysta så jag kan lyssna. Tjena, nu är vi tysta och lugn och fina. Lugn och fin. Okej, vi är uppe på dasset. Vad fan, det är tre våningar. VIP-toalett, här inne ska inte darra, sitter jag i alla fall. Jävla sopa. Vem fan har öppnat dasset utåt? Hallå eller? Bu! Okej, det var ingenting. Det här var konstigt. Och så har vi här toaletten. Nej, det fan. Brattwursten här alltså. Gillar ni brattwursten eller? Fan är det här? Fan är det här? Brattwursten är en korv i den jävla puckon. Ja, just den. Hamburgare? Varför står det hamburgare här? Det var konstigt. Hamburgare. Inte servering. Takservering. Vi har hittat sex personer. Nej, grabbar, har du gjort om att du kan hoppa? Jo, det är bra. Jag blev nästan. Jag tänkte ni hade gjort bort er. Jaha. Sju personer hittade Youtube.
Vi kommer nog att köra två runder på det här eller typ något prop eller någonting, för det här var lite... Det var konstigt. Ja. Jag har dock inte hittat alla än. Nej. No. Har jag missat några gömställen eller? Ja. Ja, det var många. Hallå, du får visa mig det gömstället jag vill kolla på. Men det här är för konstiga. De här jävla fuskbyggena. Hej då, Will Barber. Sämst på att gömma sig. De här jävla fuskgömställena gillar jag inte. Det där måste vi göra bättre till nästa gång. Ska de lite mindre? Eller så här lite... Ja, de är ju helt onödiga att bygga. Alltså det är så uppenbara gömställen liksom. Okej. Rambo, Bilbo och Emma skickar med. Men vi kan lite ändå gömställen då. Ja, vi får se. Ja, vi får se. Men typ hålväggen, vi har inget där inne. Nej, precis. Exakt. Och det är lite för obvious med hela hål. 7 personer går det också. Folk har gömt sig okej. Okay. Är det någon jag gått förbi, eller? Ingen aning. Ja. Typ 12 gånger. MCs. Ja, vissa MCs. Kan man ens hoppa ut här? Det var fan bra gömställen då. Det var okej, okay. Det är sånt okej. Okay. Ja. Man kan hoppa ut där, därför jag klarar första försöket. Jag tar ju till. Ja, 6 personer kvar alltså, okej. Okay. Jävlar nu. Vad fan bra. Luktar det noob eller? Fire, börjar bli bra på de här gömställena nu faktiskt. Jag tror inte att det luktar så mycket nu för Dara är död. Ja, det är sant faktiskt. Det är sant. Det luktar nog lite nu för näsan för nära munnen alltså. Oh! Mm. Ja. Det är för jag har käkat upp alla noobs. Vad fan har du käkat upp? Det blir inte bra. Har ni sett serien Supernatural? Nej. Där finns det monster som käkar upp sig själva när de får skäll. Oj, vad kollar du upp på det? Nej, den är asfet eller? Skoj, den är hur fet som helst. Okej, stopp nu då. All right. Det är 5 pers som lever. Alla har gjort världens jävla fuskställe till sig själv, jag lovar. Nej, jag klarar inte att hitta det så jag gömmer mig på samma ställe. Hon hittade det jättelätt. Är det så? Du borde inte ha sett det när du kollade igenom det. Nu jävlar. Men det är lite nog. Jag får inte det. Nej. Nej, du var ner. Alltså, det är inte så lätt att se det. Nej, det är inte så lätt att se det faktiskt. Det är aslätt att se det. Jaha. All right, YouTube. 4 personer kvar alltså. Det här är fan bra. Vi har bara kört i 7 minuter. Jag har hittat allihopa. Jag är fan kung. Oh, det här är där texten är lite ute. Det ser lite skumt ut när texten faktiskt går utanför. Kolla här. Fuskbygge. Fuskbygge. Kevin. Jaha. Vinner jag denna har jag vunnit 2 gånger i rad. Du kommer inte vinna denna, nubb. Tack så mycket. Du kommer inte vinna denna, din jävla noob. Okay. Jag kommer vinna. Jag nu får vi vara lite tysta. YouTube, har ni sett någon nu på riktigt? Det här stället var ju bajs. Det är så uppenbart att man har sagt tavlor. Nej, måste sluta använda så mycket tavlor överallt. Eller så måste det vara nyka tavlor. Tavlorna är ju tvärtom liksom. Det här är bra liksom. Fattar du? För här är det en tavla, men när den är vinklad åt andra hållet ser det ju bajs ut. Okej, okay, lyssna nu. Är det någon på taket eller? Nej. Ja. Va? Skoja. Ah, jävla mother trucker. Oh my god, gud. Det här är första kartan som alla och de bygger till mig så att de får kritik. Så de vet till nästa gång, Kävelina. Okej. Okej, YouTube. Om ni vore gömställen, vad hade ni varit då? Okej. All right. Okej, säg till när det är varmt då. Okej. Jag kommer inte ens ihåg att jag gömde mig. Åh, jävlar. Men du kommer se det sen. Här har jag varit de här knepiga rummen. Jag har inte varit någon här. Okej, är det någon som är utomhus fortfarande? Hallå? Nej. Alla är det. Nej. Ingen är utomhus. Nej, jag är inte ute. Nej, men nej, det räknas inte som ute. Nej, men okej. Men måste jag vara utomhus för att hitta er? Nej. Då räknas det inte som ute. Det här känns som fuskbygg faktiskt. Det är varmt. Jag kände det på mig också att det var varmt faktiskt. Nej, de fuskar. Ja, vad bra. Är det varmt nu eller? Nej. Nej. Men vad fan du sa? Hallå, är det varmt nu då? Nej. Nej. Är det varmt nu då? Nej. Ja, men då har jag varit överallt, du jävla bängel.
Är det varmt nu? Nej, det har inte varit överallt. Men lyssna nu, första våningen så kan man ju springa runt hela och det har inte varit varmt någonstans. Då kan du ju inte vara på första våningen. Jag sa att det var varmt. Det var någonstans. Så spring runt lite mer. Lite till. De bara jävlas med YouTube. Det här är det tråkigaste när folk inte kan ge bra ledtrådar för då hittar okej, man nu dem. Är det varmt. Vadå, nu är det varmt. Det var varmt nyss, inte nu. Ja. Men vadå, ni kan inte säga så. Kan någon ge mig en ordentligt jävla svar eller? Jo men vad ska man säga? Ja, men det är lite delay så det är inte så. Okej, nu står jag i köket. Är det varmt eller? Nej, det är inte varmt. Eller det är varmt. Jo, lite mellan. En bra ledtråd. Skit. Jag kan ge en ledtråd. Skit. Nej, darre. Darre. Det är fan bra ledtråd. Jag har ett ledtråd. Är jag ett ledtråd? Hur går det i sånt? Något proffsigt ställe antar jag. Nej, det är jävla soptunnor! Nej! Vad säger ni? Jag visste inte att det fanns såna hemliga gömställen. Men det, fast det var ju någon till som är här eller? Kolla noga nu. Det lilla jävel. Kolla noga nu, så det var någon ny här. Ser du inte något som ser lite sus ut? Sus! Lite sa. Oj! Kolla, det där är next level gömställe, för det där var så matchande. Jag hade aldrig hittat det. Jag hade aldrig hittat det om inte någon sagt att det var alltså, fredag. Lille skitunge. Snyggt jobbat. Soptunna där. Vilka är det som lever? Två personer? Jag lever. Namn? Namn? Galaxy, ja, och vem mer? Vem mer lever förutom Galaxy Challe? Alla tror jag. Nej. Nej, han är död. Vem mer lever? Du får nej, det är någon mer som lever. Demon Slayer va? Ja, Demon Slayer och Challe, ge mig varsin ledtråd då. Challe får börja. Challe, ge mig ledtråd. Gömställe. Blir du Darre, nej Challe, blir du Darre. Om du håller på att trolla så är det så. Hål. Men wow. Okej, vi säger så här. Demon Slayer och Challe, säg var sin våning då. Men jag är död. Våning två, Demon. Men vem är det som lever då? Jag. Vem är jag? Men det är två kvar. Challe lever och en till lever. Vem mer är det som lever? Ni måste ju ha Micka, säger jag ju. Jag lever. Vem är jag? KZ är Kevin. Kevin, kan du ge mig ledtråd? Våning? Där uppe typ. Högst upp? Tredje våning, ja. Aha. Och Challe var andra våning? Tror ni Challe ljuger eller? Okej, finns det mer sånt här hoppa in ställe? Ja, det tror jag. Emma vill på Boran och vet att jag ljuger. Det där var att det är lite för litet där man syns. Challe, om du ljuger nu, då är det portning från Hide and Seek. Okej, man kommer in på första våningen. Så man kan hitta dig på första våningen? Nej, man kommer in på mitt gömställe på första våningen. Men jag är på andra våningen. Va? Jag har ju kollat taket där överallt. Hur fan hittar du det gömstället då? Jag tror Challe ljuger faktiskt. Ja, det är det. Jag tror Challe... Okej, grabbar, ni som byggt den, ljuger han? Nej. Oj! De gör Nuki-special! Galaxy 2! Grattis Kevin! Kevin, ge mig ledtråd! Stå still! Nej, stå still! Nej, visa inte dig! Kommentera Galaxy nu! Hahaha, dålig förlorare här, Challe. Här uppe, var det någon jävel här uppe alltså? Jag sitter där. Oh my god, kolla. Den är sjuk. YouTube, kommentera Kevin är kung. Nu är det där propant, alla är drickautomater. Så Kevin, hur fan kunde du vunnit? Det finns därför fan inga drickautomater utomhus. Jag är ute mitt på gatan, det är aldrig fel. Jag ska vinna din korv.
Oh, oj. Oj, oj, oj. Är du en korv? Nu är vi lite tystare allihopa, era köttåsnor. Kött, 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 kött. Nu ska vi inte dricka automator. Automator? Nej, så kan vi inte säga. Darre, nu får vi sluta prata. Fan, jag kan inte ens prata. Fan. Fan, Darre. Okej, det var ingen. Vad fan, det där så skumt ut. Det låter fan som någon är här borta dock. Fan, vad skumt. Det är mycket som är skumt nu alltså. Är det awesome? Dricka automat. Alltså sitter man här inne så är man bängel. Ja, jag menar det. Man kan inte ens croucha med såna där. Kan man inte croucha? Nice. Det är fett roligt där det chattar. Tycker du det? Tycker inte du. Visse! Tror du att det står där? Den där var bra, Wonka Doodle. Vad fan är det för jävla ljum? Ja, jag vet, det var pro. Visste, vad var det du skrev i Kevin chat precis? Ja, men... Så... Ja. Ja. Nu får vi vara tysta. Well, Bob. Men vad fan, alla måste sitta på taket typ, eller? Man kan ju inte ducka sig nu. Ja, fan. Alltså, exor är jävla rolig. I want hot potatoes. Nu ska vi se, har ni sett någon YouTube eller? YouTube. Vem sitter på dass där? Jag kollade. Jag kollade dass där. På toan en vad fan sitter ni? Det var typ svårare än vanliga. Sitter... Jag skulle vunnit alltså jag där. Men vad fan sitter resten då? Ja, det sitter en till nu va? Miss alla, jag missar nästan dig. Okej. Okay. Nej, vänta, nej. Otrevlig. Du var trevlig. Trevlig. Här sitter en jävel. Nej. Du, den där var bra då. Jag ska inte ljuga, YouTube. Sex pers kvar. Okej. Okay. Noob-systrarnas gömsel. Haha! Varför säger du YouTube? För jag håller på att spela in en video till YouTube. Därför säger jag YouTube. Kom igen nu. Sista nu. Var fan sitter ni? Nej. Där, du kan inte säga nej när jag är nära, jävla pucko. Nej, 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 nej. Ingen sitter där, ingen sitter där, jag lovar. Nej. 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 Ja, men, vad ska jag säga? Ja. Nej. Ja. Ja, det kommer han. Ja. Men ju. Haha, Galaxy. Fyra bärs. Rundskuttiga. Rullar. Alltså, att du missat Emma är ju sjukt. Emma, är det sjukt? Mitt ställe är sjukt då. Vad fan sitter resten nu? Ja. Fyra personer kvar, nu måste jag skynda på för jag måste stänga av och fixa video. Klockan är fan 6. Det blir aslång kym med dem. Är det någon som sitter utomhus? Ja. Nej, men. Nej. Nej? Är det någon som sitter utomhus nu? Nej. Ja. Det låter ju här borta. Sitter han i trädet här, den jävla grisen? Nej, vad fan är det som det låter? Två personer kvar. Vilka är det som lever? Jag, Ulmar, Exam. Exam och vem mer? Emma lever. Emma och Exam. Jimmy, varsin ledtråd då? Våning. Mikromaskin. Våning. Ja.
Där. Åh, oh, wow. Oh, nej. Våning! Du sitter. Du vet... Darre, sitter du där är du jätt... Då säljer du dig själv. Nej, Darres låda. Darre sitter. Det är ju typ Darre. Nej! Oh my god! Nej, men... Tjena! Åh, oh, wow. Haxa, vad gör du? Grattis, Emma! Ge mig ledtråd, Emma, så kommer jag. Emma, ledtråd. Hon är, oh my God. Hon är längst i dig nu. Längst ner. Är hon vid mig? Första varningen. Ja. Emma! Oh, den sköt jag på innan, den sköt jag på innan. Har ni sett dem på YouTube? Wow. Emma, bra jobbat. YouTube, kommentera vad ni tycker om Burger King Hide and Seeken. Om ni vill spela denna själva så måste vi bomba upp alla till 1000 följare på Twitch. Det kommer finnas en Twitch-länk i beskrivningen. Följ den så kommer han kunna dela denna. Tumme upp, prenumerera, allt det där. Kolla in det. Och kommentera vad vi ska bygga för Hide and Seek nästa gång. Så ses vi nästa video.